Jag är här i London igen! Här på galan då. Titta, här är Madonna. Hello, Madonna. Hello. Well, hello, Britney Spears. Hello, can you please move on? You almost go out of here. Well, I saw you kiss Madonna. Ouch! Oh, titta, det är YouTube! Det är YouTube! What are you doing? Oh, I'm sorry. Well, hello, you two. Tysta nu, tvåat! Tvåat är spaghetti! Lek inte med maten! Min kostym! Hej! Nej! Varför gav du kameran till Misse? Åh nej, förlåt! Leif! Take it easy, boys.